Den behandlar alla lika. Ja, inte att någon blir favoriserad liksom så. Nej. Hon är snäll och hon vill alltid att man ska lyckas. Ja. Hon är alltid så här positiv och bara, men gör så här, då kanske det går bättre nästa gång. Mm. Innan vi började kunde vi inte rida alls nästan. Mm. Hon inspirerar mig att alltid göra mitt bästa. Oavsett om jag kanske har en dålig dag, att ändå göra det bästa utifrån mina förutsättningar ändå. Man ska vara en väldigt social person. Man ska ha lätt att prata med folk. Man ska vara en förebild inom ridsporten. Man ska vara en förebild för både hästhållning. Man ska vara en förebild i ridningen. Man ska vara även en förebild som människa. Man ska känna att det är någon man vill leva upp till. Att alltid försöka få med alla till någonting och inte lämna några utanför. Så att det inte spelar någon roll vem man är, utan alla ska känna sig välkomna. Så att man verkligen trivs. Så att ridsporten är en sport man vill fortsätta med. Jag tycker ridlärarna ger alltid väldigt bra svar. Ja, det är alltid de, om det är någonting som jag inte vet hur, så är det alltid de jag går till. Man hör ju att de, alltså vissa har ju varit ute på dressyrtävlingar och så. Mm. Man hör ju liksom. Men jag tycker också att ridlärare inspirerar för att de är så himla, alltså de möter väldigt bra liksom. Mm. Och sen så typ när man ser dem på clinics också, mm, då visar de upp väldigt mycket och då blir man ju väldigt intresserad. Jo.